Välkomna ska ni vara. Jag säger inte varmt för det känns inte så bra här inne. Men välkomna ska ni vara till gudstjänst här i Enebykyrkan. Det är andra söndagen i trefaldighetstiden och trefaldighet betyder som ni vet tretal eller treenighet. Den här söndagens normala tema är vårt dop. Det kommer inte handla om idag utan det kommer handla om välsignelsen, Guds välsignelse över oss. Så att Gud vill välsigna oss och ge oss kraft och stöd för våra liv. Den som predikar idag det är Rickard Lundgren. Honom lärde jag känna för en del år sedan när jag jobbade i Södertälje då du var där och predikade. Och det tog tag i mig väldigt mycket det du berättade om men också om ditt stora engagemang för människor som fortfarande inte har fått möjlighet att lära känna Jesus Kristus. Varmt välkommen Rickard, jätteroligt att ha dig här. Också grundare av en ganska framgångsrik missionsorganisation som heter Gå ut mission och som gör stora saker ute i världen men också i Sverige om jag förstått det rätt. Och du jobbar också i Ekumeniakyrkan som inspiratör och det är du sannolikt, du är en inspiratör. Vi har ett underbart team här med oss som ska dela lovsången med oss och det är Angela Gremyr och Malin Hubertsson och vi får delta i mycket lovsång idag och mycket tillbedjan. Jag tror det blir väldigt bra för våra hjärtan som behöver lite beröring. Ja, och vad händer under veckan? Ja, lördag klockan 11 så har vi en pilgrimsvandring som utgår härifrån. Och det finns med präst och det finns med Anders som sitter där. Längst fram och han bjuder också med er alla till pilgrimsvandringen som utgår härifrån Enebykyrkan på lördag klockan 11. Och hur lång sträcker sig vandringen, Anders? 9 kilometer minimum. Man får vända ifall man tycker det blir för långt. Nästa söndag så är temat kallelsen till Guds rike. Vi har predikaren Irma Nilsson. Och Niklas Fagerstrand leder gudstjänsten och Lage Vedin spelar och alla är som vanligt varmt välkomna. Nu ska vi be för den här gudstjänsten. Så tackar vi dig Gud för att du vill tala till oss idag. Att du vill öppna våra hjärtan så att vi kan ta emot det du har att ge. Herre, du vet att våra liv är ibland så röriga att vi inte hinner med allt det vi borde göra. Och kanske inte alls hinner med att ha en relation med dig. Men nu ber vi att den här stunden ska få bli en sån stund. Där vi kan få känna dig Gud i våra hjärtan och få känna att du är på riktigt för oss. Välsigna gudstjänsten och välsigna oss var och en som är med här. Välsigna Rickard, välsigna Angela och Malin och var och en som är här för att lyssna till ditt ord. I Jesu namn. Amen. Nu ska vi lyssna till klockorna och sen ska vi sjunga gemensam psalm 201, en vänlig grönskas rika dräkt. Och vi sjunger vers 1-3. En vänlig grönska
Att ha personlig motståndskraft, resiliens som man säger då, resiliens, det är något som anses väldigt viktigt. Att kunna stå emot när livet går trögt, och mina vänner, livet går trögt för många av oss emellanåt. Och det är ingenting som man kan hymla med och säga att jag har det så fantastiskt, för alla har vi det ungefär likadant. Vi kämpar oss fram genom livet. Men var får man då motståndskraften ifrån för att överleva det här livet? Och den har jag fått från Gud. För när jag är som absolut längst ner i livet, och det händer även mig, så har jag alltid någon att vända mig till. Alltid en hand att fatta, alltid någon att tala med, alltid någon att be till. Och det är den Gud jag tror på. Det är den Gud jag tror på, Jesus Kristus, Gud Fader, som har gett oss nåden genom den heliga ande att få del av det hopp som korset gav oss när han dog och uppstod för min skull. Han dog och uppstod för min skull, för mig. Och därför ska jag läsa en hälsning från andra Korinthierbrevet som just har överskriften Tröst i lidandet. Och det är Paulus som skriver till korintierna. Och han skriver: välsignad är vår Herre Jesu Kristi Gud och Fader, barmhärtighetens Fader och all tröst Gud. Han tröstar oss i alla våra svårigheter så att vi med den tröst vi själva får av Gud kan trösta var och en som har det svårt. Amen. Med den kraft Gud ger oss, så säger han, vi ska använda den kraften inte bara för oss själva utan för att trösta människor som har det svårt och påminna om att det finns någon som har allt i sin hand, och det är Gud. Gud har kollen. Gud har den slutliga makten att förvandla våra ibland lite grumliga liv till underbara möten med varandra och med framförallt med Gud. Nu ska vi tillsammans sjunga lite sånger här, Angela och Malin, och ni får leda oss. Det kommer vara några lovsång eller bönesånger kan vi kalla det. Så vi kan göra så att vi ställer oss upp allesammans, och man är fri att sitta ner om man vill, men vi kan börja stå upp, så blir det tre sånger vi kommer sjunga tillsammans. Låt oss rikta blicken mot Gud och den storhet han är först. Den väldighet han är. Majestät, konung i evighet.
skapat utav dig. Du är majestät, du är konung i evighet. Du min frälsningsklippa, en säker tillflyktsplats. Vi vill avhöja dig. Thank you.
härligt att få lovsjunga tillsammans. Och nu ska vi tända barnens ljus. Och Nils har lovat att hjälpa till med det. Bra, Nils. Kom. Då ska vi se. Då får vi göra så här. Tändsticka. Fixar du det? Och kan du ställa det här så kan alla se. Det är lite svårt. Åh, men det gick ju jättebra. Jättefint, Nils. Tack så mycket. Åh, tack, Nils. Och så vill jag be en liten bön för alla barn. Tack Gud för att du har omsorg om barnen. Tack Jesus att du sa själv, låt barnen komma till mig och hindra dem inte. Guds rike tillhör dem. Och jag tackar dig Herre för att du älskar oss alla människor och du älskar alla barn. Jag ber om ditt beskydd speciellt över dem som har det svårt. Som är där det är krig och som har mycket oro. Jag ber att du ska beskydda och bevara alla barn som är i svåra situationer i Ukraina, i Israel och på andra platser där det är krig och där det är svårt. Vi ber om beskydd. Vi ber att du ska verka, sända hjälp, att du ska beskydda verkligen Gud. Och så tackar jag dig för att vi får vara här tillsammans idag. Inför dig Gud. Jag tackar dig för att du vill möta var och en av oss. Tackar dig för att du är vår far och du älskar oss så mycket. Käre far i många år sedan, det var en större kristen högtid, åkte jag förbi Ikea. Jag tror det kanske var påskdagen. Och det var alldeles fullt med bilar utanför Ikea. På påskdagen, precis innan gudstjänst. Och det är naturligt, när man inte har en tro och inte har en Gud som man ber till, så gör man ju någonting annat som en second best, näst bäst. Och de här människorna hade uppenbarligen åkt till Ikea för att i bästa fall köpa ett kök. Men i ett sämre fall kanske bara för att man inte har någonting annat för sig. Och jag tänker att det Gud vill göra, det är att Gud vill ge oss någonting annat än så kallade avgudar. Någonting annat än att fylla våra liv med tomhet. Som att till exempel åka till Ikea när man egentligen skulle kunna samlas och ha en härlig gemenskap med andra människor. När jag kom till min kyrka så var den fullsatt och då kände jag, ja men en del människor förstår ju faktiskt att välja det som är rätt i livet. Och för de andra tyckte jag nästan bara synd om dem. Tänk att inte ha någonting att fylla sitt liv med mer än att åka till Ikea eller göra någonting så där som man handlar och köper saker med. Och i Hesekiels 36 kapitel 25-28 och det gamla testamentet, och det är en profet som skriver här, så skriver han så här. Ja, sedan ska jag bestänka er med rent vatten och göra er rena. Ni har orenat er med alla era avgudabilder. Egentligen betyder det, ni har orenat er med allt som ni gör som ni inte borde göra när ni egentligen borde söka det sanna hjärtat. Ni har orenat er med alla avgudabilder, men jag ska göra er rena.
Jag ska ge er ett nytt hjärta och fylla er med en ny ande. Jag ska ta bort stenhjärtat ur kroppen på er och ge er ett hjärta av kött. Med min ande ska jag fylla er. Jag ska se till att ni följer mina bud och håller mina stadgar och lever efter dem. Och ni ska få bo i det land jag gav era fäder. Så ska ni vara mitt folk och så ska jag få vara er Gud. Och jag tänker att hitta hem till Gud, det är nog bland det största vi människor kan vara med om. För plötsligt fylls livet av en annan mening. Det betyder inte att vi slutar gå på IKEA. Men det betyder att vi har en annan tröst och en annan mening i vårt liv. Och det är det här ordet vill säga oss. Jag ska byta ut tomhetens hjärta mot ett innehåll. Och så här läser vi i Romarbrevet, 6:e kapitel. Nu ska vi se om jag hittar det här. Där har jag det. Romarbrevets 6:e kapitel och verserna 3-11. Vet ni då inte alla, vi som har döpts in i Jesus Kristus, att vi också har blivit döpta i hans död? Genom dopet har vi alltså dött och blivit begravna med honom för att vi ska kunna leva ett nytt liv, så som Kristus uppväcktes som de döda genom faderns härlighet. Ty vi har blivit ett med honom genom att dö som han, ska vi också bli förenade med honom genom att uppstå som honom. Vi vet att vår gamla människa har blivit korsfäst med honom för att den syndiga kroppen ska beröva sin makt, så att vi inte längre är slavar under det som kallas synd. Ty den som är död är frikänd från synden. Men nu när vi har dött med Kristus är vår tro att vi också ska få leva med honom. Så lyder Bibelns ord. Gud, låt ditt ord bli levande ibland oss. Och det här är ju en berättelse om dopet, om att när vi döps i dopet så blir vi förenade med Gud. Och det betyder är att nu kan ingenting angripa oss, för vi har Guds skydd i våra liv. Ja, vi kommer att göra fel, ja, vi kommer att synda, vi kommer att göra massa olika saker som vi inte är nöjda med. Men ingenting kan slita oss bort från Gud, för vi är evigt älskade av Gud. Att sjunga en sång för er nu. Och jag knyter an till det att vi är evigt älskade utav Gud. Gud, han älskar oss. Han bryr sig om just dig. Tänk att Gud som har skapat hela universum och som är så stor och mäktig, han är intresserad av just dig. Och den här sången, den kom till förra året. Och mycket när jag började läsa Bibeln lite mer och liksom jag blev så tagen av det här. Det är ingen slump att vi finns till. Utan Gud, han älskar oss var och en. Han har en tanke och en mening, en plan för just dig. Det finns en mening med att du kom till världen. Var ingen slump att du blev den som du är. Trots allt som varit mörkt och svårt i ditt finns det ett helande och en plan ifrån kärleken själv. Någon långt högre och större än vad vi kan ana som känner dig långt bättre än du gör själv. Universums skapare han är, och han bryr sig om just dig. Det finns ett ljus som övervinner allt mörker. Det finns en väg mitt i den svåraste storm. Även om motgångarna tynger ditt liv,
så kan den mörkaste död bli besegrad av vår Gud. Jesus är högre och större än vad vi kan ana. Han känner dig långt bättre än du gör själv. Universum skapare, han är, och han bryr sig om just dig. Han vill hela, ge dig mening, frid mitt i din storm. Han vill visa dig i vägen, för han högre och större än vad vi kan ana. Känner dig långt bättre än du gör själv. Han är universums skapare, högre och större än vad vi kan ana. Jesus älskar dig och bryr sig om dig. Universum skapare han är, och han manar gott för dig. Han verkar gott för dig. Jesus bryr sig om just dig. Guds frid, församling, stockholmare, får jag ju säga, som kommer från Katrineholm. Och vilken fantastisk sång, jag har aldrig hört den. Den var ju underbar, och vilket budskap. Så vackert och så rätt. Då läser jag från Markus 10 och vers 13 till 16. Ska vi resa oss upp? Man bar fram små barn till Jesus för att han skulle röra vid dem. Men lärjungarna visade bort dem, och när Jesus såg det blev han upprörd och sa till dem: låt barnen komma till mig och hindra dem inte, för Guds rike tillhör sådana som de. Jag säger er sanningen, den som inte tar emot Guds rike som ett barn kommer aldrig dit in. Och han tog upp dem i famnen och la händerna på dem och välsignade dem. Så låter Herrens ord. Amen. Ja, lyder kan jag ju säga, men jag tänker någon gång måste vi lämna 1700-talet och gå vidare. Så jag sa låter Herrens heliga evangelium. Tack Gud för ditt evangelium. Ja, jag har varit predikant i 35 år snart. Jag började tidigt och jag har besökt många länder över vår värld och förkunnat evangelium. Jag tror det är närmare eller minst 50 länder i Afrika och Asien och Europa. Jag har bott i Norge en 8-årsperiod med min hustru och våra 2 första barn är födda där. Men min uppväxt är liksom genom pappa. Och alla mina morbröder och mostrar, det är liksom Svenska Missionsförbundet och senare Missionskyrkan och därmed till slut då Ekumeniakyrkan. Så de sista 20 åren har jag jobbat i Ekumeniakyrkan med att grunda nya församlingar här i Sverige. Och under de åren har vi startat 41 nya församlingar, men vi har också tyvärr fått lägga ner församlingar.
Och det verkar som att det hänger ihop lite, att man får se någonting ta fart och sen så sker det olika saker som gör att man till slut får lägga ner ett evangeliserande eller missionerande arbete. Medan andra fortgår och till slut då själva också får bli församlingar som planterar nya församlingar. Jag tycker det är oerhört privilegium att få jobba i Equmeniakyrkan med detta som är mitt livs kallelse. Och allt jag har gjort i Afrika och Asien handlar just om detta, att få grunda nya församlingar. Jag är alltså, många tycker jag är en typisk evangelist, men jag är lite mer missionären som ser min stora glädje i när det kan bildas nya församlingar och ofta då på nya platser. När vi nu läste här om hur Jesus välsignar barnen, så är ju det en text som är så klassisk vid olika högtider i människors liv och i församlingslivet, så man kan lätt nästan somna till redan vid allt det vackra man hör. Men jag tyckte det var så fint att ni satte ton till nyingbönen. Det hade jag heller aldrig hört, för det är en bön som jag förknippar med barn som blir välsignade och berörda av Jesus. För vi står det så tydligt där, han tog upp dem i famnen, han la händerna på dem och välsignade dem. Det hade inte behövt understrykas så tydligt, tänker jag egentligen. Det står ju, låt barnen komma till mig, hindra dem inte. Och han ville röra vid dem, stod det tidigare. Så det var uppenbart att Jesus förstod att när mina händer rör vid barnen så blir det en skillnad. Men ändå så förtydligar Markus med en helt egen vers. Han tog upp dem i famnen, han la händerna på dem och välsignade dem. Det vill jag nagelfara lite i min lilla predikan till er här idag. Att Jesus vill ta upp dig i sin famn och han vill lägga sina händer på dig, för han vill verkligen röra vid den du är. På djupet, på riktigt. Och det kan innebära ett helande för vår själ. Det kan innebära ett helande för vår kropp. Och det kan innebära ett sinne, ett psyke som blir lättat. Och som kan möta dagen med sången En vänlig grönskas rika dräkt. Så att det nästan blir en lovsång med varenda litet fågelkvitter. Jag har just fått hörapparater, så jag har upptäckt att det finns fåglar igen i Sverige. Jag har blivit så uppskrämd av all den här tråkiga miljöomställningen som sker i vår värld. Och jag trodde faktiskt att fåglarna hade dött. Men det var jag som hade förlorat hörseln. Så nu lever jag lite i den salmen också. Att fåglarna sjunger. Och vi kan väl säga att det är för att prisa Herren, även om det också är för att hålla på sina revir som de kvittrar. De här kvinnorna var upptagna av att den är Jesus. Han är annorlunda. Han är fantastisk. Om bara han får röra vid mitt barn så blir mitt barn ett välsignat barn. Det betyder någonting för det här barnets liv om det blir välsignat av Jesus. Många unga vuxna i vår tid dekonstruerar tron nu. Man plockar ner den. Man gör inte om den, man plockar ner den. Man vill hitta argument och fakta och åsikter som gör att allt det vi har fått överfört genom generationer och genom Guds ord, det stämmer inte med mitt liv, det stämmer inte med mina känslor, det stämmer inte med verkligheten så som lilla jag uppfattar verkligheten i mitt sugrör. Det säger jag inte för att vara arrogant eller nonchalant, men om vi tänker på hela världen och vad som sker och vad som har varit genom historien, mångtusenårig historia, så blir vårt perspektiv smalt. Det säger ju sig självt. Och det är ganska platt i Stockholm också, vi har inga höga berg här. Vi behöver hjälp med det höga och stora och vida perspektivet av Jesus själv. Och jag har personligen erfarenheten, när Jesus rörde vid mig så kom det in ett annat perspektiv. Där jag fick falla in i det här, åh Jesus, rör vid mig igen. För jag vill leva i din famn. Jag vill vandra hela livet tillsammans med dig.
Och Gud har gjort mycket i sin nåd, det är fantastiskt. Och det är en fara att jag kommer att vittna lite för mycket i gudstjänsten idag. Men ni har ju så underbara predikanter annars, eller hur? Eller hur? Ja. Så jag tar med den friheten. Men först lite om det Jesus gör. Det står att han vill välsigna dem. Vad betyder välsigna? Vad är det för ett ord? Välsigna. Ja, men det är något känslomässigt. Men vad är det egentligen? Ja, om vi läser Bibeln på hebreiska, då står det att han ville, och det står det ju i Gamla testamentet och många gånger i Torah då, att han ville baraka. Baraka. Nu försvenskar jag det, att han ville baraka dem. Men vad betyder baraka? Det är att lägga ett märke på en människa. Jag var i Bangladesh för 2 veckor sedan. Jag tror det var mitt 39:e besök i Bangladesh. Jag har varit under 27 år och fått se församlingar bildas i detta fundamentalt islamistiska land som öppet stöttar Al-Qaida. Men parallellt så har jag fått se hur Gud lägger någonting på enskilda människors liv, så att 400 nya församlingar har bildats under de här 27 åren. Ja, jag förstår om ni säger nej, han hittar på. Jag skulle kunna säga 100 då. Det är fortfarande fantastiskt. Men det är faktiskt massor av församlingar. Små församlingar i små landsbyar. Och det jag får se ske gång efter gång efter gång när vi genomför evangelisationssatsningar, det är hur Gud lägger sitt märke på människor. Baraka, det är att Gud markerar. Du är min. Du tillhör mig. Och när jag står där i Bangladesh så kan jag lätt se om det är kvinnor som är hinduer. För då har ofta deras män satt fast ett litet märke i pannan på dem. För att de ska bli välsignade i gudstjänsten. De kan också ta på sig det för att se fina ut. Men de flesta gångerna när kvinnor kommer till våra gudstjänster med det här märket i pannan, så är det för att mannen har välsignat dem där hemma och sagt: gå nu på det där mötet och bli kanske botad från en sjukdom eller få in en välsignelse i vår familj. Så där tänker man väldigt tydligt. Och deras ord på bengali, som det heter, deras ord på bengaliska för välsignelse, det är att märka någon. Och det är en gammal tradition som har funnits sedan Gamla testamentets tid. Så att välsigna, det är att placera ett gott märke på någon. Men så översattes ju Bibeln till grekiska. Och då heter det inte längre baraka, utan då heter det eulogia. Logos är ju ord, och eu, det är ju eufori, det är glädje, det är goda saker. Om vi kombinerar det så blir det ju nästan som evangelium, goda nyheter. Men lite annorlunda, det blir gott ord. Att välsigna någon, det är att säga goda ord om någon, eller hur? Ja, jag välsignar dig, säger vi. Och det vi då egentligen gör, det är att vi gör ett gott omtalande om en person. När du söker Herrens välsignelse vid ljusbäraren eller kanske vid en förbönstund, så ber du Gud om att säga någonting gott om dig, att säga någonting gott om ditt liv. Är det inte fantastiskt? Jag blev morfar för första gången för en månad sedan. Och jag har svårt att hålla tillbaka om goda ord omkring den här pojken Sam. Jag sitter där, åh hjälpsam, åh tacksam. Jag hittar så många ord som slutar på sam. Och jag är full av bara en lust att tala goda saker till honom. Hur vacker han är, och hur mjuk han är, och hur tung han börjar bli, och så vidare. Det liksom finns inget slut i hur mycket jag vill tala gott om honom. Sådan är Gud, kära syster och bror. Ja, han sitter där i sin himmel och ser dig, och han talar goda ord om dig hela dagen. Det är inte en maskin, utan det är ett hjärta och ett engagemang och en glädje och en personlig upptagenhet av just dig. Hur dagen än ser ut och vad än som händer, så är Gud en Gud som välsignar dig.
Vi har ett fantastiskt budskap. Jag har suttit med muslimska präster i så många moskéer och diskuterat det här. Nej, Gud, han välsignar mig. Hur kan du veta det, säger de. De lever ju i inshallah. Om Gud vill. Och Gud kan byta vilja. Man vet aldrig vad han har honom. Är du glad för att vi har en bok som berättar nästan allting om Gud? Vi kan veta hur den Gud är. Och den starkaste markering vi har, det är ju det som korset står för. Gud bevisar sin kärlek. Ja, men vi vet hur den Gud är. Han är full av lust att välsigna oss, tala gott om oss. Det tredje jag vill säga om ordet välsigna, det är ju det som är mera tydligt, det svenska ordet välsigna. För efter att Bibeln hade skrivits på grekiska då, va, Nya testamentet kom på grekiska, så några hundra år senare, typ 450, så översatte man Bibeln till latin. Och då när man skulle översätta ordet baraka på hebreiska och eulogia på grekiska till latin, då valde man bona signe. Det låter väl som en påve, eller hur? Bona signe. Signe. Skriva under. Signera. Det är det som ordet välsigna, bra skrivet, betyder. Alltså, när Gud välsignar oss så skriver han under på våra liv. Det är inte dåliga grejer. Åt mig har getts all makt på himmel och jord. Gå nu ut och var mina lärjungar. Det Gud gör är att han skriver under på våra liv och ger oss auktoritet att vara hans vittnen, vara hans ljus. Inte alltid man vill välsigna andra människor, konstigt nog. Det är inte alltid man vill vara ett ljus. Jag talar för egen del. Man vill släcka ner och vara för sig själv och tycka lite synd om sig själv. Jag talar om mig själv. Ingen av er, ni är helgon allihop, det ser jag lång väg. Men jag satt på en flygplats för en hel del år sedan i Norge. Jag hade varit på återbesök och predikat. Jag är ganska ofta i Norge. Det här året är det 9 helger inbokade i Norge. Och så hade jag varit där och haft möten. Men så skulle jag direkt vidare till Finland. Till Helsingfors. Och så sitter jag och sneglar på en yngre kvinna där. Tonåring, övre tonåren på flygplatsen. Och det var ju nog många som gjorde. Det var en liten flygplats. Den heter Sola i Stavanger. Och hon hade sprayat håret rosa, men också sprayat det så det stod rätt upp. Och det var långt. Så det var en sån här tuppkam. Kommer ni ihåg 70-talets punkare? Ja. Så såg hon ut. Och det var ringar överallt utom i öronen, tror jag. Och min första tanke när jag såg det här rosa spektaklet och alla ringar som liksom krockade i ansiktet, så jingle bell, jingle, tänkte jag. Det var som en julgran. Och du vet, jag tror någonstans så fanns det någon slags snabb, liksom lite föraktfull. Nej, men vad ska du behöva be om så mycket uppmärksamhet? Ska jag säga som predikant? Men, så där. Och samtidigt kommer den lilla rösten in i mig. Prata med henne. Nej, aldrig i livet. Om jag pratar med henne, då kommer alla se att jag går och pratar med julgran. Nej, det går inte. Nej. Så jag liksom, nej, nu får jag koncentrera mig på min resa till Helsingfors här. Så kom det igen, prata med henne. Nej, sluta nu. Så vad är den här väldigt märkliga bönen som ingen har lärt oss, men som jag hör människor be i alla kyrkor? Herre, sänd någon i hennes väg. För jag vill inte. Då gör jag bort mig. Och hon vill inte. Hon är som en igelkott. Hon kommer inte alls vilja det här. Och jag sitter där i mitt inre och jag vill inte röra vid henne. Jag vill inte komma i kontakt med henne. Jag ska väl inte behöva göra det också, herre. Liksom. Jag försökte hitta argument. Och till slut så känner jag att den helige ande säger något så humoristiskt i mitt inre. Och det har han aldrig gjort någon gång sedan dess. Men då förstår jag att han har ju liksom en väldigt fin ton. Han säger bara... Ja, jag trodde du visste hur man gjorde. Och då har jag ju predikat i många år och vittnat för många och startat församlingar. Men jag vill bara inte.
Jag försökte till och med förklara för Gud att det inte är lämpligt. Som om jag vet det. Han vet ju hur en morot fungerar. Vad vet jag? Jag äter bara upp moroten och vet ingenting om den. Men han vet allt. Oj, oj, det är märkligt hur man kan vara. Nåja, mitt flyg ska gå och jag går på och försöker liksom bara slå bort den där tanken och vara frimodig och glad ändå. Och så när vi ska starta upp på flygplatsens startbana där, så kommer det 5 stackars måsar och far rätt in i motorn. Och det blir så mycket skräp så att de drar ner på farten och säger: ja, nå fick vi visst lite urent i motorens sensorer, så vi må gå tillbaka till flygplatsen igen. Beklagar, det vill bli försinket, men sannolikt vill det få ett nytt fly. Oj, så jag kommer in igen och ser henne igen och får samma kamp igen där. Men det gick ganska fort för dem att hitta nästa flyg och jag går in och sätter mig på det. Och då kommer ju hon in. Det var ju hennes flyg. 5 säter framför mig. Och jag sitter där och då känner jag bara, okej, Gud, jag ger upp. Och då säger jag: herre, när vi landar, och det här flyget skulle gå till Stockholm istället för direkt till Helsingfors. När vi landar i Stockholm så går jag snabbt fram och säger: Gud välsigne dig, och sen springer jag. Är vi på det klara? Är det okej? Men Gud hade planerat mer saker. För innan flyget ska gå, innan vi har satt på säkerhetsbältena, så reser sig kvinnan som sitter i jämte henne upp och kommer ner till mig och säger: i den här omförflyttningen så hamnade jag och min man på olika säten. Du sitter jämte min man, kan jag få sitta jämte honom? Jag känner mig som en slaktad hund när jag går fram där och hamnar precis i jämte den här julgranen. Och tänkte bara, hur ska jag börja? Hej. Och du vet, alla såg ju hon vred i huvudet, för hennes hår var ju uppe i fläktanläggningen där. Och hon svarade inte ens hej. Hon bara gjorde sig lite lustig över att någon ville prata med henne. Så tittade hon ut igen. Och då säger jag till Gud: se där, hon vill inte bli berörd av dig. Hon vill inte bli välsignad. Och hon vill sannolikt inte att någon kommer och lägger ett märke på henne. Ge inte upp, känner jag att det liksom klingar där inne. Vad ska jag göra då? Då sitter hon med en dagbok i famnen och hennes namn står där. Tirils dagbok på resan till Australia, stod det. Tirils dagbok på resan till Australien. Så säger jag: så du ska till Australien? Och hon tittar bara på mig igen och så liksom tog hon bort boken. Ja, så här. Riktigt stelt så där. Får inte jag skriva en hälsning på första sidan då? Jo, det fick jag. Hon tyckte det var konstigt och hon satt och kikade och jag, käre Gud, tänkte jag, det här är din enda chans. Vad ska jag skriva? Gud kan röra vid dig. Han har sett dig hela ditt liv. Jesus älskar dig, du ska tro på honom. Guds välsignelse. / Rickard. Och sen blev jag lite rädd och tänkte, undrar om det här är lagligt. Tänk om jag gör något som är kriminellt och jag blir stämd för det här. Så jag tänkte faktiskt riva bort sidan. Och då sa hon: nu, vad gör du? Sa hon. Nej, jag skriver så fult, Jöge. Eller ja, det är sant, jag skriver fult. Men liksom, jag ville ju komma undan där. Och sen får se, sa hon. Och så läser hon det. Stänger boken. Tittar länge ut genom fönstret. Så läser hon igen. Och sen tittar hon på mig och så säger hon: är du en ängel? Nej, sa jag, om du bara visste vad jag har tänkt om dig den sista timmen. Ja, men hur kan du veta det här? Det där är helt vanliga saker som alla som tror på Jesus vet. Det var inget speciellt. Jag kände inte att jag var profet. Nej, men hur kan du veta att jag har lagt ett brev på postlådan i Sola till min pappa och tagit farväl? Han får det om 2 dagar. Jag kommer ta mitt liv om exakt, och så tittar hon på klockan, 21 timmar. När mitt flyg mellanlandar i Thailand. Jag kommer gå ut på en bro, ta tabletter och kasta mig ner 60 meter ner i vattnet och avsluta mitt liv. Tiril var 19 år och hade varit med om så mycket hemskheter att hon gav upp hoppet om livet. Hon skulle dö. Och jag visste inte hur jag skulle få henne på andra tankar. Jag försökte och jag försökte och jag försökte. Och så sa hon: nej, men det här med Gud och Jesus, det vet ju alla att det är bara påhitt. Är det det, sa jag. Det har ingen sagt till mig. Nej, men
det är ju bara aminosyror som krockar upp i hjärnan. Det är liksom, det är ju bara religion, det är känslor, det är lite dopamin. Jaha, är det det, säger jag. Den var ny. Men kan du bevisa att han finns? Ja, så satt jag och tänkte, ja, han pratar ju. Pratar han, sa hon. Ja, han pratar ju med mig. Han sa till mig för en timme sedan att jag skulle prata med dig, men det ville jag inte, för jag tyckte det såg ut som en julgran. Och sen så flyttade han på tanten som satt i, och han tog sönder mitt flyg. Och satt, 5 år gick det åt, och sen flyttade han på, nu sitter vi här och pratar med varandra precis som han sa att vi skulle göra. Och då började hon liksom, oj, det var ju speciellt. Ja, det är speciellt, sa jag. Men sen kom vi inte längre. Vi landade på Arlanda. Och jag sa, alltså, du behöver hjälp, du får inte avsluta ditt liv. Jo, jag är helt färdig, sa hon. Jag tänker inte leva en dag till efter den här. Nej, men käre tid. Och till slut så sa hon, nu får du gå. Ja, sa jag. Och jag var helt bedrövad. Jag gick till gate 72. Det händer ibland att jag återbesöker gate 72 bara för den här sakens skull. Och jag satte mig där och jag bad. Jag var inte längre så där försagd och blyg och rädd och full av osäkerhet omkring min omgivning. Utan jag tror till och med en del kanske hörde att jag bad från hjärtat till Jesus. Du måste rädda Tiril. Hjälp! Och jag bad verkligen av hela hjärtat. Sen någon annan också i hennes väg. Och helt plötsligt känner jag en hand. Någonting som rör vid mig. Och då är det Tiril. Då hade hon gate 71 och hade suttit där och studerat mig och så mitt engagemang. Och så sa hon, jag har kun ett spörsmål till. Jaha, vad är det, sa jag. Kan han snacka med mig? Och då har ju mycket hänt. Han är en person, han lever. Och frågan är bara om han kan prata med mig också. Alltså jag förstår ju, tron har ju redan flyttat in av någon märklig orsak. Så jag säger, ja, det kan han. Och så citerar jag Romarbrevet 10. Om du med din mun bekänner, och jag kommer inte längre. Jag bekänner, säger hon då. Ja, alltså du ska bekänna att Jesus är Herre. Klart han är, säger hon då. Jaha, säger jag. Jo, för han snackar ju. Ja, det gör han. Och om du i hjärtat tror att Gud har upprest honom från de döda, då är du frälst. Ja, men det tror jag, säger hon då. Alltså, jag förstår ju inte hur det gick till. Men så enkelt var det. Och där stod vi och vi höll varandra i händerna och hoppade lite. Så ska du flyga från gate 72 och prova det. Det är fint att hålla varandra i händerna och tacka Jesus där. Det gjorde vi, och andra svenskar såg oss och undrade, vad är det här? Jo, men det var oh happy day. Liksom, det var välsignelse. Det var ett gott omtalande från himlen. Det var Gud som la sitt märke på Tiril. Det var faktiskt en beröring av Jesus själv i Tirils liv. Hon flög vidare. Hon skickade ett vykort till oss. Bara för hon ville visa hur det var nere i Australien. Hon fick min adress och sådär. Och senare när hon hade kommit hem till Norge började hon på en bibelskola som heter Ungdom med uppgift. Och efter det blev hon själv ledare på bibelskolan. Hon blev gift och hon fick barn och hon blev ungdomspastor i Skien, som det heter. Oj, nu har vi inte så mycket kontakt längre. Men jag känner mig helt trygg på att det där brevet, det blev inte uppfyllt. För att Jesus rörde vid henne. Och det är det här som både Jesus och vi allihopa längtar efter. Se vilket vackert torg som finns här. Enebytorget. Jag är en sån enkel människa och jag vet att jag liknar Mr. Bean. Så har vi det sagt. Att jag tänker att det torget blev bara byggt där för att människor från den här församlingen ska kunna röra vid andra människor. Jag tänker att det torget placerades där, eller kyrkan här, i vilken ordning det skedde, det vet ju inte jag. För att människor ska bli berörda ännu en gång. För att man ska få bli plockad upp i Jesu famn. Att Gud får lägga sitt märke på deras panna, på allas våra pannor. Och att han får göra ett gott omtalande från himlen, att han får skriva under på våra liv. Alltså det sker ju igen och igen i Jesu möte med människor. Bartimeus, en fattig tiggare.
som ropar till Jesus, för han är blind. Han vet inte vad Jesus är, men han vill bli berörd av Jesus. Och han skriker, ha barmhärtighet med mig. Lärjungarna är precis likadana som de var med kvinnorna. Ni ska inte bråka med Jesus, han är upptagen. De försökte dämpa Bartimeus, då står det, då ropade han ännu. Ja, tack ska ni ha. Han kände, om det här är min sista chans så tänker jag inte ge upp. Jag är blind, jag ser inte och jag är fattig. Och om min räddning finns här, om någon kan lägga ett märke på min panna som gör en skillnad, om någon kan röra vid mig som gör att jag kan se, då tänker jag skrika för full hals. Och Bartimeus får ju uppleva och Jesus går fram och säger, vad kan jag göra för dig? Är det inte konstigt att Jesus säger det till en blind, fattig människa? Det vore ju uppenbart. En gång så var jag på Hörnekonferensen och på färjan, ung som tonåring, så var jag lite för glad så jag råkade tappa träskorna i Kattegat. Jag hade inga träskor på mig mer. Jag kommer från Boxholm. Där har man träskor. Klamparbyn heter Boxholm, för det är ett stort bruk där. Alla gick i träskor. Och de äldre brukar berätta hur det står hundratals par med träskor på varje gudstjänst som de tog av sig. Och så hittar man två som var ungefär likadana och gick iväg. Men där står jag då på färjan och har tappat mina träskor. Så när jag kommer i land på Hönö, det första jag gör är att besöka skoaffären. Och kommer in barfota i skoaffären. Och så säger expediten där, vad kan vi hjälpa dig med? Jag blev så paff så jag sa, har ni jeans? Oh, nej, tyvärr, men då får du gå vidare där borta. Det var ju otroligt. Men för mig känns det lite som det när Jesus säger, Bartimeus, vad kan jag hjälpa dig med? Men så fin är Jesus, så artig är han, så upptagen är han med vad som egentligen är Bartimeus vilja. Att han säger, vad vill du att jag kan göra för dig? För Jesus, han har bestämt sig, jag ska välsigna dig. Vad vill du att jag välsigna dig med? Och Bartimeus, han säger, jag vill se. Och Bartimeus börjar se. Ingen kritiserade det när det skrevs. Det finns inte ett enda dokument där någon påstår det fanns ingen Bartimeus. Det finns inte ett enda dokument från historien där någon påstår att Bartimeus såg bara lite bättre. För alla visste, Bartimeus, den fattige blinde tiggaren, han kunde se efter att Jesus rörde vid honom. Och hur är det med kvinnan som har varit sjuk i 12 år? Blöda sjuka. Och hade inget hopp om att bli frisk. Hon hade använt alla pengar hon hade. Hon hade gått till de läkare hon visste fanns som skulle kunna hjälpa henne. Och ändå fick hon ingen hjälp. Hon smyger sig fram till Jesus och rör vid Jesus bakifrån. Och då vänder sig Jesus om och säger, vem rörde vid mig? Och så får han inget svar. Och han fortsätter, vem rörde vid mig? Och lärjungarna är där igen. Nej men mästare, det är många som rör vid dig. Du behöver inte bry dig om det, nu går vi vidare. Vi har mycket att göra idag. Men Jesus, nej, någon rörde vid mig. Och då tänker jag i min fantasi att han tittar bara på henne. Någon rörde vid mig. För det står så här, när hon förstod att hon var upptäckt gav hon sig till känna och förklarade varför hon hade rört vid Jesus. Men att hon också hade blivit frisk när hon rörde vid Jesus. Tror vi på det här? Är det sagor? Är det påhitt eller är det Guds ord? Det som vi just välsignade så högt tillsammans. Maria Magdalena hade varit besatt, bunden av onda andar. Men hon får sannoliken röra vid Jesus. Till och med hennes tårar får falla på hans fötter. Och hon torkar hans fötter rena med sitt eget hår. Och han säger till henne, Maria, dina synder är förlåtna. Och sen blir hon den första missionären i hela kyrkohistorien som går ut och berättar när hon har besökt graven. Han är inte längre död, han lever. Jairus var en judisk präst som hade en döende dotter. Men han stoppar Jesus, faller ner på knä framför Jesus. Och jag föreställer mig att han kanske rör vid Jesu fötter för att bara visa full respekt. Fastän han var judisk präst. Och borde vara skeptisk till om denne Jesus var Messias som de flesta andra var. Men Jesus svarar Jairus, var inte rädd, din dotter ska få liv. Hörrni, vid Jesu kors får vi alla samlas. Och där får vi alla ropa ut som Bartimeus,
ha barmhärtighet med mig. Vid Jesu kors kan vi få röra vid honom. Vi kan få gråta ut vid hans fötter. Vi kan få falla ner och få liv. Korset är inte symbolen bara över hur eländigt människan hade fallit. Det är vår seger. Det är vår symbol för att det finns hopp och liv. Det finns välsignelse. Tack vare korset kan Gud byta ut stenhjärtat och sätta in ett nytt kötthjärta som Hesekiel hade profeterat. När min yngste son föddes i Norrköping med Downs syndrom, hjärtfel, njursvikt, blind, döv och plattfot, då visste inte jag om jag ville ta i pojken eller inte. Och min fru, jag vet inte om hon mobiliserade något slags försvar, för hon sa: här, det är din son. Och hon log till och med. Och jag stod och tittade på honom. Ska det vara min son? Det ser mer ut som en skurtrase. En urvriden skurtrase. Nu undrar ni varför jag tar så kraftfulla uttryck. Ja, för jag kände så. Och det är ganska många unga föräldrar som när de får ett barn som inte liknar dem och som har massa sjukdomar och olika kroniska tillstånd som aldrig kommer förändras, känner otroligt mycket konstiga känslor. Jag hade haft varit med på två förlossningar innan, de två äldre syskonen, och jag ropade och skrek som jag gör här nu i kyrkan. Jag var helt överlycklig. Men där, när Lukas föddes, då var det svårt att relatera till det. Och när hon la pojken i min famn så bara kände jag, han går väl sönder när som helst. Faktiskt så sa min farfar också första gången han sa, jaha, när dör han? Det var det första han sa. Ja, jag står där med Lukas och känner bara, du kommer aldrig se något, du kommer aldrig höra något, du kommer inte förstå något. Du har ju inget liv. Vad ska vi med dig till? Vad ska du med oss till? Det var svart. Då rörde Jesus vid en fiskare uppe i Nordnorge, en riktigt hög gubbe. Stort skägg, en riktig viking. Och han får för sig att han ska ringa till mig. Och jag är så förvirrad så jag får upp telefonen när jag står med Lukas där och säger, ja, det är Rickard. Och så säger han, hur är det? Ja, jag vet inte, vi har just fått en son här. Har du det? Grattis, säger han. Ja, det är inget att gratulera, säger jag. Nej, men vad är det då med? Det är ju ett barn. Ja, men han har Downs syndrom. Det går över, sa han då. Det gör det ju inte riktigt. Det är en mutation i varje cell. Men han tänkte att det var en förkylning av något slag. Nu ska du höra varför jag ringde dig. Det här passar ju jättebra. Så hade han ordet ifrån Saltaren. Barn är en Guds gåva. Söner är som pilar i en mans koger. Alltså det är ju Guds sätt att säga, det här är en välsignelse. Det här är någonting som jag märker. Det här är någonting som jag talar ut över er. Det här är någonting jag skriver under på. Oj, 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 oj. Så började äventyret Lukas Lundgren. Lukas betyder strålande. Och det var ju någonting vi jag ville att han skulle heta Charlie. Men då sa Karin, om han kommer prata så blir det väldigt svårt att säga Charlie. Om han har Downs syndrom och hon är arbetsterapeut, då kommer han säga Sali. Så Sali Lundgren, det kanske är lite väl. Men vad säger de om Lukas? Ja, det betyder lysande. Varför inte? Han fick, eller hade nog syn. Han var inte blind. Det gick bara 2 veckor så sa läkarna, vi ser ögon, pupillen vidgar sig och stänger sig. Han var bara så svag. Så när han föddes, så på grund av njursvikten kanske. Och njursvikten gick över. När han var 6 månader gammal var han med på en gudstjänst om det här. Med en indisk predikant som får en profetisk hälsning. Det finns ett barn här som inte kan höra, men nu öppnar Gud dina öron. Tror ni att jag trodde på det? Inte en sekund. Men när jag la pojken hemma på köksgolvet och flyttade köksstolen så hoppade han till. Och vi har papper på 0% hörsel från hörselmottagningen i Eskilstuna, Mälarsjukhuset. Och vi har papper på samma ställe. 100% hörsel på vänstra örat och 97% på högra örat. Det är ju helt fantastiskt. Och då blev jag lite så här, men varför bara 97? Sa jag.
Och då så sa hon som gör hörseltestet, vet du, jag känner ingen som har 97. Du ska vara väldigt tacksam för det. Så Gud gjorde ett under. Och han har ju också autism. Så det gör ju att han lever i sin egen värld. Han kan inte tala. Han kan inte räkna. Han kan räkna till 2 Coca-Cola. Men inte 2 potatis, det vet han inte. Men 2 Coca-Cola, det går. För om vi är i affären och jag säger du får ta 2, då tar han 2. Säger att du får ta 1, då tar han 1. Men han är 22 år idag och jag kallar honom för ficklampan. Det är så många människors liv som Lukas har lyst upp. Om ni vill veta mer om det så får ni gärna skriva på namn och adress här. Så kommer det en bok till er som heter Om du bara visste. Den gavs ut igår, eller i fredags menar jag. Där kom den ut, en bok om inte bara Lukas liv utan också om hans systers liv som har ADHD. Men det visste vi inte när Hanna växte upp. Hon hade väldigt mycket ångest från 11 års åldern till upp i vuxen ålder. Otroligt många besök inom psykiatrin och psykologin och mycket mediciner. Och inget lyckades träffa rätt, inget hjälpte. Och till slut så blev det 4 självmordsförsök och det har varit oerhört kämpigt och svårt. Och jag har suttit många nätter med min gråtande dotter när hon har ångest och då har jag liksom kanske lagt min hand på henne. Nej, rör inte vid mig, men var här. Och för mig blir det en bild in i vår gudstjänst idag. För någon kanske beröringen blir för mycket, men var här. Jesus vill gärna vara där hos dig. Jag är förvånad att min dotter fortfarande tror på Gud efter allt det hon har varit med om. Hon är skolpastor i Sävsjö. Hon sitter på en kristen fritidsgård hela veckorna med över 80 muslimska ungdomar. Och de frågar henne om hur är man en kristen? Varför tycker du och din man om varandra på det sättet att bägge får prata? Hur kan ni... Hur löser ni? Hur funkar det? Hur är det? Det är både integrering och evangelisation och själavård på en gång. Och hon har alltså nu fått diagnosen ADHD. Det var det som var saken hela tiden. När hon lägger om sitt liv så fungerar det betydligt bättre. Så boken handlar också om Hanna och den handlar om vad NPF är för någonting. 10% av Sveriges befolkning känner sig annorlunda och har neuropsykiatrisk funktionsnedsättning. 10%, 1 miljon av svenskarna. Kyrkan säger inte mycket om det här, men jag skriver böcker om det. Och jag firar ibland gudstjänst med barn och unga som har autism och ADHD. Då talar jag inte riktigt lika länge som jag gjort här nu med er. Det ska jag erkänna. Vi använder mera såpbubblor och fiskar som simmar på skärmar. Men vi upplever hur Jesus rör vid oss på ett fantastiskt sätt. Helt nyligen så var det en man som började gråta. Och vi satt utomhus i tält och hade den här samlingen. Och jag tänkte då att han blev... liksom kanske fick, det var ju så mycket pollen här i vår. Så jag sa, är det kanske hösnuva, sa jag. Eller är det björk? Eller... ja, nej, jag är allergisk mot det här, sa han. Och så pekade han på hur dessa barn då sitter där och har lyft händerna till lovsången. Alltså, du har en allergisk reaktion. han gjorde ett skämt av att tårarna rann. Han sa, jag är starkt berörd. Jag har inte känt mig så välsignad på många år som jag är nu. Jag tror att Jesus plockar upp de här barnen i famnen också. Och därför så försöker jag locka kyrkor i landet nu att öppna dörrarna för en samling där man anpassar gudstjänsten för dem med NPF. Skulle du vilja läsa mer om det får du skriva på namn här. Jag lägger den pappret här. Nå, vi är framme vid avslutningen av mitt tal. Jag hoppas att mina vittnesbörd och mina exempel på något vis kunde mana, locka, inspirera till att också vi får röra vid människor. Att också vi får vara Jesus ställföreträdare och välsigna människor. Jag har bott med mina grannar nu 24 år. Och en del har flyttat men andra har bott det hela tiden. Och nu säger de, kommer du ihåg då för 17 år sedan när du kom över och gav mig ett verktyg? Nej, det gör jag inte. Jag kände mig välsignad. Ja,
Det är så enkelt, men vi får göra det i tro till Jesus, att vi förmedlar någonting vidare till människor som gör skillnad. Nu ska vi sjunga lovsång. Nu ska vi be. Och jag vill bara rekommendera dig att söka honom själv. Varför kom du hit annars idag? Här finns Lars och jag som förebedjare. Vi vill inget hellre än att få lägga en hand på din axel och välsigna dig. Skulle du känna, nej, rör inte vid mig, men be för mig, så gör vi det. Vi har ju ljusbäraren här. Ni har säkert tankar och system hur ni kan söka Herren i förbön och betjäna varandra. Skulle du ha en krämpa i din kropp som du vill att vi ska be för? Vi har faktiskt olja och smörjer så gärna och ber om Guds välsignelse över dig. Vem vill bli välsignad i Enebykyrkan idag? Är det någon? Titta, du är frimodig. Gud välsigne dig. Ja, jag tror det är fler. Och ta nu chansen. Varsågoda. Herren vände sitt ansikte lysa och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte lysa.
Tackar vi dig Jesus för att du vill öppna våra hjärtan så att vi kan se Fadern precis som Fadern är. Den Fader som älskar oss var och en och som vill fylla oss med välsignelse och vill uppmärksamma oss och vill låta oss få en fantastisk plats i Guds ögon. Och så får jag läsa Herrens välsignelse över dig och vi står upp. Herrens underbara välsignelse innan vi fortsätter med lovsång här. Och det är inte mina ord, det är Guds ord direkt till dig. 3200 år gammal välsignelse som Herren lät Aaron läsa över folket när de kände sig osäkra, rädda och inte visste var de skulle gå. Herrens välsignelse till dig. Herren välsignar dig och bevarar dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Varsågod och sitt.
Varsågod och sjung. El Shaddai, El Shaddai, du den högste över allt, och från år i evighet har vi sett din trofasthet. El Shaddai, El Shaddai, du namn är upphöjt över alla.
En lång gudstjänst idag, mina vänner. Mycket sång, mycket musik, starkt vittnesbörd av Rickard. Och ni sitter kvar fortfarande. Men nu ska vi få gå ut till fikarummet eller ut i naturen. Stanna gärna till här och var med en stund i gemenskap här i kyrkan efteråt. För vi tycker kaffet efteråt är så otroligt viktigt. Och tack för att ni kom. Blir det en sista sång? Vi ska sjunga den för er, sen ska ni få gå ut och lufta er. Men det är väldigt bra låt. Så att ni ska få med den innan ni går härifrån. Och den är på engelska. People need the Lord. Vi behöver Gud. Så vi tar den sista sången. Kanske få lite hjälp här av Sally. Day they pass me by, I can see it in their eyes. Empty people filled with care, headed who knows where. On they go through private pain, living fear to fear. Laughter hides the silent cries, only Jesus hears. People need the Lord. We all need the Lord. People need the Lord. We all need the Lord. Through his love our hearts can feel all the grief they bear. They must hear, we need to hear the word of God, 'cause only Jesus is the at the end.
Så ja, och det blev lite ändringar här i gudstjänsten, så det blev inte tillfälle att ta upp kollekt. Men ni kanske såg swish-numret där, och kollekten idag går till Gå ut mission som Rickard driver. Och ni hörde 400 nya församlingar i bara ett land. Och det är människor som verkligen behöver möta Gud för att få ett förändrat liv. Det är inte vad som helst det handlar om. Så kollekten idag, swisha gärna, går till Gå ut mission, ett bra arbete som Ekumenikyrkan stöder helt och fullt. Nu går vi i Herrens frid och tjänar Gud i hans välsignelse.